Familjen Wallenberg har inte bara Investor och EQT. I den mäktiga sfären finns också det okända holdingbolaget FAM som tidigare mest såg som ett brevlådeföretag men som de senaste åren börjar göra rejält avtryck med stora investeringar. Varför har det blivit så aktiva och vad är det egentligen man köper? Det är några av de frågorna vi ska prata med Jon Åsberg om idag. Välkommen Jon. Tack så mycket. Ja, de här holdingbolaget FAM, de köpte något som heter Sandvik Process Systems för 5 miljarder kronor här om veckan och du skriver i en färsk krönika att du tyckte det var ganska förvånande. Berätta varför. För det första var det prislappen. Man hade väl kanske väntat sig att de skulle få någonstans mellan 3-4 miljarder eller så för det här bolaget. Nu fick de 5 miljarder och det är ju bra för Sandvik och aktiekursen tickade också upp efter det där. Det var det ena. Det andra som var oväntat var att FAM köper hela Sandvik Process Systems. Alltså man har tidigare haft ägt onoterade bolag men inte 100% av dem. Och de här FAM, okänd varelse för de flesta, vad är det för någonting egentligen? Ja, det kan man beskriva bäst som en slags mini-investor, ett onoterat mini-investor. Och de har tillgång på 40 miljarder, så det är stort. Det ägs av de här tre största Wallenbergstiftelserna. Det finns väldigt många Wallenbergstiftelser, men det är tre riktigt stora. De äger FAM. Och i FAM så placerade man för några år sedan också kontrollposterna i Stora Enso och SKF. Så de förvaltar det här, de kontrollposterna. Och så har de också nu en växande onoterad portfölj. Och vilken typ av bolag köper man där då? Där har man köpt det första de köpte tror jag var Bergvik som är Stora Skog, Korsnäs Skog och lite annat. Det har de en andel på 15% av ungefär. Sen har man hälftenägande i två tidigare börsbolag, Nefab och Höganäs, som man äger tillsammans med grundarfamiljerna. Så lite spridd portfölj kan man säga. Vi har ju då Jakob Wallenberg, han är ordförande både i FAM och Investor. Ser honom här. Och man kan ju fråga sig varför han och hans familj har blivit så intresserade av onoterade bolag. Man gör ju sådana investeringar både genom Investor, EQT och numera FAM. Just det. Och för Investors del kan man ju säga att de har gått lite en resa från blandat investmentbolag till nästan renodlat investmentbolag för 10 år sedan och tillbaka nu till ett blandat investmentbolag. Och det var ju Börje Ekholm som tog ut Investor på den resan. Och de började med att köpa Mölnlycke, de köpte Gambro tillsammans med EQT och så vidare. Och har haft en tydlig strategi att äga en stor andel onoterat. Och nu verkar det som FAM i princip inne på samma spår. Varför gör man det här inom FAM då? Räcker det inte det man redan gör? Så att säga? Det finns flera skäl till att man vill köpa onoterade bolag. Det första och enklaste är att det är dyrt på börsen. Det är höga vinstmultiplar och man kan köpa onoterade bolag lite billigare ofta än vad man kan köpa på börsen. Sen så är det också lite enklare om man är som EQT och vill göra strukturaffärer, slå ihop bolag, dela upp, kanske sälja en verksamhet, köpa en annan och hålla på med sådana saker. Det är mycket, mycket enklare om du är helägare till ett bolag. Så det kan ju också vara ett skäl. Sen så är det också så, för Investors del i synnerhet, att man får tillgång till kassaflödena från de här helägda bolagen. Och Investor kan ju inte göra, oftast inte göra nyemissioner för de har en rabatt för det mesta på aktien. Och det gör att det är ett sätt för dem att få mycket cash. Liksom. Sen slipper man också, det brukar Wallenbergarna säga när man pratar med dem eller företrädare för Wallenbergsfären, att de tycker att det här med noterat är väldigt bökigt, det är tungrot, det är byråkratiskt, det är massa compliance och regelverk och sådär. Det slipper de om det är utanför börsen. Men slutligen, räcker det inte att göra de här investeringarna inom Investor och EQT? Nu dyker en ny spelare upp här som du beskriver. Inte risk att man börjar konkurrera med sig själv, att det blir någon slags intressekonflikt? Det finns naturligtvis en sån risk. Jag tror att EQT och Investor de köper nog primärt lite större bolag än vad FAM köper, men 5 miljarder kronor, det är ett ganska stort köp som FAM gör här. Och det har ju också varit lite diskussion om när Investor köpte Mölnlycke, eller framförallt Gambro tillsammans med EQT, så undrar man kanske lite ibland som aktieägare Investor liksom, hur ser man till att de bästa affärerna hamnar hos Investor och inte hos EQT och sådär. Och nu har du ytterligare en spelare i sfären som också är med och köper onoterat. Och ja, då kan man ju fundera lite kring var de placerar de här affärerna. Hur tänker de då? Jag vet faktiskt inte, men jag tror att det är oftast lite olika inriktningar och så på de här bolagen. Men
För Wallenbergarna och stiftelsernas del är det inte så stor, spelar det inte så stor roll. För de, gör ju liksom affär, de får ju affärerna ändå. Ja. Men för de som är aktie, minoritetsaktieägare och Investor kan ju vara intresserade av att de bästa affärerna handlar där. Såklart. Men vi har bara sett början på det här, kan man gissa. Jag tror det. Jag tror att det här är en trend. Och det verkar ju som om FAM, de har nästan flaggat för det. Lars Wedenborn heter vd som har varit vd där från början för 10 år sedan. Och han har ju varit flaggat för att de kommer att göra mer sådana här affärer. Så att det kommer säkert mer. Tack, Jon. Tack så mycket.